min syster Neja och så ska vi simma och ska visa lite runt och sådär. Och så ska jag visa vad jag brukar göra där. Okej, då kör vi! Nu är vi på väg till min stuga. Jag har kört bil och jag har körkort nu. Jag fick det faktiskt i somras, eller alltså i början på sommaren. Och ja, det går faktiskt ganska bra. Jag har musik på bilen om ni undrar. Ja, snart är vi framme så ja, nu börjar vi komma framme. Okej, jag ska parkera nu så hej då. Nu är vi på min stuga och det här är verandan. Vi har utsikt ut över havet, så har vi en egen strand och vi brukar sitta här och ha grillfest och sådär. Så det är väldigt bra. Vi kan gå in. Nu så, ja, här är hallen och vi har en så här spis och sen har vi våra sovrum. Som vi har så här 2 sovrum. Ena så sover ni och jag och sen har vi ett gästrum åt några. Där sover vi och sen så sover andra, våra gäster här i hög- och lågsängen. Och sen så har vi vårt vardagsrum. Alltså vi ska renovera det här, vår stuga, men det här är så här tillfälligt just nu. Och sen har vi vårt kök. Och ja, här har vi lagat med mat, men vi har inte något rent vatten så vi får så här, ja. Här så är verandan, här så är vårt så här källvatten. Vi har inte så här rent vatten, men ja, man kan duscha sig i det som är här. Och sen har vi vårt utekök som vi brukar diska och sen sådär. Och sen så har vi verandan där vi brukar sitta och sola. Och ja, här är verandan. Nu ska vi gå ner till stranden. Ja, nu ska vi gå till stranden och titta på den och ska vi visa. Och jag och Neja kommer med och ja, då går vi till stranden. Ja, här är min syster Neja. Vi ska visa stranden. Ja, vi har så här lågvatten just nu så vi brukar ha vatten ända hit vi står typ. Men ser du, båten ska vara där och båten är långt ut. Så, men nu går vi till studsmattan. Det här är studsmattan. Här brukar vi göra volter och hoppa kullerbyttor och sådär. Ja, och korv, det regnar korv! Ja, då fortsätter vi. Nu tänker jag visa hur jag brukar hoppa. Men det blir inte Neja för att hon är inte världens bästa på att hoppa. Jag har aldrig sett Neja hoppa. Det är inte så bra. Nu så ska vi gå till agility-banan och ska vi hoppa lite agility. Så, då får vi. Nu kör vi. Nu ska vi gå upp till bastun. Ja, här brukar vi vara i bastun när det är så här vinter och ja, alla måste ha en bastu i stugan. Det finns ingen stuga utan en bastu precis. Nu så ska vi kolla lite hur det ser ut här inne.
Ja, här brukar vi tvätta oss. Vi har ingen varmvatten så vi måste koka det, men vi ska fixa det. Vi kommer att fixa det, bara tillfälligt. Ja, här är bastun och här brukar vi bada lite och kasta lite på. Vi brukar bada typ 120 grader. Det är ganska varmt, men vi tycker om varmt. Ja, det här är den skopan vi brukar använda. Och så kan man kasta på så här. Ser du? Den här skopan. Men nu så ska vi gå ut och gå. Åker vi kanot och jag brukar åka kanot ganska ofta och ja, det är väldigt fint väder idag. Nu tänker jag faktiskt hoppa från kanoten. Vill ni se mina fina mus? Ja, jag kan visa er. Okej, jag vill ha en stor applåd. Okej, 1, 2, 3, på det fjärde ska det ske, på det femte gäller det, på det sjätte smäller det, på det 7:e tar ett hopp, på det 8:e ett dopp. Nu håller vi på att torka oss. Vi sitter här och solar. Det är 34 grader faktiskt. Det är väldigt varmt. Men det känns ganska kallt när man är så blöt. Så, nu ska vi på picknick. Så himla kul med picknick! Nu är vi på picknick. Vi har grifflar med oss. Jag älskar grifflar! Åh, det var gott. Jag vill också! Min. Senare. Ja, det var allt på min stuga och allt för idag. Jag hoppas ni tyckte om den här videon och ni kan sätta tassen upp och prenumerera på mitt roliga konto. Ja, då syns vi i nästa video.